Titta, titta. Där, där, där är en sån. En Palm Pilot. En sån ska jag köpa. Det är som en jättedyr almanacka. En handdator? Ja, det är mer än så. Varenda kotte har en sån där. Thomas Bodström, Joakim Berner, allihop. En sån där säger ju, titta på mig. Här kommer en som har något i pipen. Men 4000 kronor, har vi råd med det? Ja, i och för sig inte. Men det är ju värt vartenda öre. Det är ju som en investering också. Ny teknik, det sjunker inte i värde. Tvärtom. Vi skulle kunna spara pengar också om jag hade en Palm. Jag skulle bli mycket effektivare. Jag skulle kunna planera mina möten mycket bättre. Men Fredrik, du har ju inga möten. Det du behöver komma ihåg, det står ju redan på kylskåpet. Förresten har jag praktiskt taget redan finansierat den här. Anton, låna mig 4000. Hämta dem nu. Jag vet att du har dem inne i den där jordgloben. Annars vräker jag dig. Men vadå 4000? Det är allt jag har. Jag sparar ju till en skidresa. Ja, skärpning, Anton! Du har ju Palmen som säkerhet. Det är ju ett fantastiskt andrahandsvärde på dem där. Tryggare kan det ju inte bli. Till skillnad från den där gamla äckliga jordgloben. Där kan ju råttorna komma in och äta upp pengarna. Men Jan-Olof, har du klippt dig? Nej, men vad fint! Ja, du har haft så otroligt snyggt hår på sista tiden. Hur bär du det åt? Sitter du där inne på ditt rum och äter gäst? Tack, nej. Det är en kompis han är frisör, han klipper mig. Eller kompis och kompis, han är rätt tråkig egentligen. Jag ska vara riktigt ärlig, så är han jävligt jobbig att vara med också. Men han klipper jävligt bra. Och helt gratis. Men vadå, gör han allting permanent där och allting? Ja, han är frisör. Det är det han håller på med. Här måste jag säga från Jan-Olof. Hela det här frisörsupplägget, det luktar unket. Ja, det är lätt för dig att hålla på och fördöma som har sånt där tjockt och glansigt framgångshår. Men tänk på mig. Det här är kanske min enda chans att få känna mig lite fluffig i håret. Menar du verkligen allvar nu med det här att du vill träffa kvinnor? Du håller inte bara på att slösa bort min tid. Nej, men det är klart alltså. Men vad vill du visa nu då? Jag hade ju aldrig tänkt att du skulle få se det här, Anton. Det är så kraftfullt. Jag vet inte om du kan hantera det. Det väger för lätt. Jag tänker att den kommer att göra dig olycklig. Har du öppnat den där asken nu? Jag vet ju också att det bara är någon skit som jag i alla fall inte vill ha. Så är det ju alltid med dig. Jaha, låter det så? Nej, men då struntar vi det. Då öppnar vi inte den här lilla asken. Ursäkta mig. Jag tänker gå och ta ett bad. Nej, men vänta. Alltså, förlåt då. Visa det då, schyssta Jan-Olof. Visa din mäktiga grej. Asmäktiga grej. Ja, men snälla Jan-Olof. Jag kan få se din asmäktiga grej. Akta. Sätt på dig den här och du förvandlas. Du är inte längre desperat, ensam, ovald. Den är som ett stort svanmärke i arslet som säger att du är testad. Godkänd, erfaren, mysig man för tillfälligt möte utan en massa jobbiga krav efteråt. Härskar ringen. Nej! Jag visste ju att det var något ovärdigt. Så där jävla desperat är jag inte. Jag behöver inte dina gubbtricks. Okej, okay. Jag visste att du inte var den rätte. Då lägger vi tillbaka den i lådan igen. Så. Och den ligger där i 1000 år till. Eller tills jag själv ska gå ut. All tand som är lös. Men Fredrik, jag har ju sagt åt dig att du ska använda tandtråd innan du går och lägger det. Tandtråd. Det där är bara ett påhitt från tandtrådsindustrin. De gör ju vad som helst för att sälja tandtråd. Herregud. Titta. Tanden lossna. Nej, men vad bra. Du som är så punk. Lägg den i ett glas med vatten så har du peng imorgon. Vad ska du göra? Ska du träffa din frisörkompis? Jag vet inte. Egentligen ska vi träffas och gå på konstutställning. Men usch. Just när man ligger så bra i soffan. Du får väl ringa och säga att du inte vill då? Skäms du inte för att du är oärlig mot honom och säger att du är hans kompis fast du egentligen bara vill att han ska putsa dina polisonger? Nej, varför skulle jag det?
Förresten så har de aldrig tonat håret på mig. Det är ingen dum idé faktiskt. Ja, hejsan. Du, det är Jan-Olof. Hur dags var det vi sa på galleriet? Ja, just det. Du, jag låg här och funderade på mitt hår. Det är lite blaskig färg på det egentligen. Skulle inte du kunna tänka dig att ta med dig lite frisörgrejer? Bara utifall att. Bra. Då ses vi sen. Hej. Jag måste säga att jag tycker det är helt fel som du bär dig åt, Jan-Olof. Det är inte så att det är någon med lite kluvna toppar som börjar bli lite avundsjuk nu, va? Såna som du borde inte få ha hår. Lyssna nu, Silla. Tänk så här att du har två människor. Å ena sidan frisören. Ja. Å andra sidan har du mig. Klart att frisören fattar att han aldrig skulle få umgås med mig om han inte lät mig smaka sax. Här är den, Palm Pilot. Kommer aldrig mer missa ett möte. Ska bara gå till tandläkaren och fixa tanden så jag är fit for fight. Skriver in det här, tandläkare, fit for fight. Har du fått tid hos tandläkaren? Ja, problemet är att det fattas pengar. Nej men herregud, du får väl lämna tillbaka handdatorn och ta de pengarna och få tanden fixad. Den dag ni tar min handdator ifrån mig så bänder ni den ur mina kalla stela fingrar. Joakim Berner, han går inte omkring med en trasig tand som något gammalt fyllo. Sånt där betyder ingenting för en kille som Joakim Berner. Han skulle kunna dra ut varenda tand i hela munnen, han skulle inte bry sig. Han vet att han tillhör eliten. Dessutom, jag säljer något gammalt skit bara, så får jag pengar. Det är inga problem. Jan-Olof! Mm? Jan-Olof, kära gamla Jan-Olof. Hur är det? Han behöver pengar. Han vill att du ska köpa någon gammal trasig grej som han har här hemma. Tyst med det, du sabbar ju hela förspelet. Jan-Olof, jag har tänkt på en sak. Du har ju inga ordentliga skidbyxor. Jag går ner och sätter mig på 7-Eleven och läser tidningen. Jag är inte intresserad. Finns det ingenting här hemma som du vill ha? Kom igen, hela lägenheten är full av kapitalvaror och kuriosa. Du fattar ju att det är till kompispris. Ja, jag skulle kunna tänka mig att köpa ditt rum faktiskt. Ja, jag har alltid gillat ditt rum bättre. Jag har ju ett genomgångsrum som du vet. Nej. Det vill jag inte. Det ska kännas konstigt. Ja, då får det vara. Då går jag in till mig och räknar 1000 lappar. Ja, men hjälp mig här. Jag försöker göra båda nöjda. Du kan inte bara stranda förhandlingen. Eller allting jag har bara gammalt äckel. Okej. Okej, men nu gör jag dig en tjänst. Jag tar soffgruppen. Du får 2000. Inte ett öre till. Ett utmärkt val, min herre. Jag försäkrar att ni kommer att bli nöjd. Men du fattar väl att du inte kommer att kunna sitta här och kolla på tv nu? Att du får sitta på golvet eller stå? Nej. Jo, men så är det så. Nej, men det spelar väl ingen roll. Du satt ju förut i soffan när jag ägde den. Ja, det där fattar jag aldrig. Jag måste säga att jag lite grann tappar respekten för dig där. Nej. Nej, men... Låt mig sitta. Det känns ju plötsligt jätteviktigt för mig. Det fattar du väl, Fredrik. Annars är det ju ingen poäng att äga saker. Och man inte kan hindra andra från att använda dem. Vad kul det var att komma hit. Det blir ju att man inte går på så mycket sånt här om man inte har någon att gå med. Ursäkta om jag avbryter, men kolla han där borta. Det där ser modernt ut. Skulle jag kunna ha samma frisyr som han, tror jag. Ja, det skulle du väl. Vet du vad? Kan vi inte sticka ner på toaletten? Så tonar du mig och klipper. Precis som han har det. Här? Ja, konstanten nu. Det är du väl inte för fin för? Nej, men jag trodde vi skulle göra någonting annat för en gångs skull. Och jag känner mig dum också att göra det här. Fan, vad svår du har blivit helt plötsligt. Sticker väl ner på salongen då? Jag är ju jätteklippsugen. Nej. Fattar du väl att jag blir när vi håller på och pratar om det så här? Jag säger nej till dig nu faktiskt, Jan-Olof. Alltså, det blir ingen klippning? Nej, det blir det inte. Då skiter vi väl i det då. Ja. Ganska skönt också på något sätt. När jag tittar på det så här lite utifrån så ser jag att du och jag egentligen vill lite olika saker. Du vill det här omkring så här och röra dig ut bland människor. Och se nya saker och träffa kompisar.
Men jag är mest inne på klipp, klipp. Är jag Jan-Olof ute eller? Du, alltså kom inte närmare. Du vet att du inte får sitta här. Det gäller väl dig också i så fall. Ja, men jag har en deal med Jan-Olof. Jag får sitta här om jag torkar honom på ryggen när han har badat. Vilket trams. Ja, nu kommer jag att sätta mig. Nej, men hörru! Tvinga mig inte att smasha det. Anton. Du skulle väl inte slå benet av en kompis för en gammal soffa. Du. Har du blivit tokiga, va? Jag har ju ägt den där soffan jättelänge. Tänk på alla minnen, va? Anton, kommer du ihåg? Det där är räksallad från i lördags. Men det är inget personligt, det är bara att jag har glasklara instruktioner. Kommer du hit så smäller det. Hur kunde det bli så här? Vi var ju som bröder. Kan jag inte få sitta en liten stund i min gamla fina soffa? En sista stund. Snälla. Jan-Olof, han behöver inte få reda på någonting ens. Sätt ett litet tag då. Men om Jan-Olof kommer. Självklart. Jag är som en liten mus. Ursäkta du. Du vet min rygg. Tack. Vad fan är det här? Det var Anton som lät mig sitta. Och han verkar tycka precis som jag. Du verkar helt galen. Nej, alltså, jag försökte stoppa han. Jag är besviken, Anton. Här ger jag dig ett ansvar och du missbrukar det. Känns inte som vi kan ha någon soffgrupp här hemma. Gå in på ditt rum. Gula tidningen, kan ni koppla? Vad gör du? Jo, jag skulle vilja sätta in en annons under möbler. Soffgrupp säljes 8000 kronor. Men åtta? Du fick ju en för två. Bara en idiot säljer det här för två. Nej, snälla Jan-Olof, jag trodde jag skulle få pengar för ingenting. Att soffan skulle stå kvar, att jag skulle kunna sitta i. Fet stil vill jag ha, tack. Snälla Jan-Olof, min papp. Bara ha legat i den endast här soffan. Lätt nedsatt. Jag ber dig, Jan-Olof. Måste ses. Säg vad du vill ha. Du får vad du vill. Okej, jag har ångrat mig. Jag ska inte ha någon annons. Ja du, Fredrik Segemyr. Hur ska vi lösa det här nu då? Tänk efter. Vad kan du ha som jag skulle vilja ha? Finess. Anton, du skyller med en torkning på ryggen. Tagen med handen i syltburken. Men, jag skulle ju bara titta lite. Slappna av, klart du får låna den. Jag fick bara intrycket av att du inte behövde den eftersom du sa att du inte var så desperat. Okej då, jag är ju så desperat. Du sådde ett frö i min hjärna. Jag kan ju inte sluta tänka på den. Det är som att den ropar på oss att vi bara måste sätta den på fingret. Gör det. Sätt den på fingret, Anton. Men kom ihåg att ringen förtär sin bärare. Skatt, min älskade ring. Du får bara låna den, det är min ring. Så ni ska inte träffas nu mer, du och din frisörkompis? Nej. Men det är väl ändå det enda rätta, va? Tror du inte det? Det kommer ju inte bli som att du aldrig mer kommer kunna gå och klippa. Igen. Fast det blir inte lika ofta. Och så får du betala också som alla andra. 460 spänn. Men det kommer kännas mycket, mycket skönare att göra rätt för sig. Fast jag förstår hur du tänkte, för att jag blev lite sugen jag med att han skulle klippa mig också. Det kan jag ju erkänna så här efteråt. Men det är ju fel. Det ser inte klokt ut. Det vilar ju för fan på öronen. Men det får vara som det. Jag ringer honom inte, det gör jag inte. Det är ju bara hår. Man får tänka att det inte spelar någon roll. Ja, eller hur? Så tänker jag också om det här gamla sönderblekta skatbot. Nej, fan också. Vadå? Ja, men ringer du honom i alla fall nu? Du. Ja, hej du. Det är Jan-Olof. Det där jag sa på galleriet, det kom ju ut helt fel. Kul att du kunde komma. Ta lite vin. Är det roligt att vara frisör? Ja, jag vet inte. Det är väl som vilket jobb som helst. Fast det är klart, det är många som man tror vill vara ens kompis. Sen är det att de bara vill bli klippta. Hörru.
Vet du vad jag sitter och tänker på? Jag tänker på att du skulle ju kunna klippa mig nu på en gång. Och så kan du ju ta Silla direkt efteråt. Back to back, så att säga. Men det kanske inte han vill. Då måste ju han få bestämma själv. Oh, fan, han vet väl vad det handlar om. Han är ju frisör, eller hur? Ja? Jo, visst. Ja. Vad jag sa, Silla? Han kan inte säga nej. Du, jag vet inte om jag får fråga så här, men kan du göra vilka frisyrer som helst? Det är klart han kan. Nu kör vi, Silla. Skicka med en damtidning. Tjena tjejer, kolla, här ser ni en som är gift. Okej, och vi är singlar båda två och vi är ute för att ragga. Så är det bäst att du sätter dig vid ett annat bord. Ja, men alltså, nej, men jag är inte gift egentligen. Nej, för att det här är inte min ring, jag har bara lånat den. Men, nej, men det är säkert, alltså kolla, nu tar jag av den. Så, stick härifrån, ditt jävla svin! Hur känns det, Silla? Visst är han bra? Om du vill att han ska klippa upp tillbaka så gör han det. Det är bara att du säger till honom. Han gör precis som man säger åt honom. Var inte blyg nu. Tror du att du skulle kunna slinga mig sen också? Hörde du inte vad hon sa? Fram med slingmössan! Kolla! Ny tand. Nu kan ingenting stoppa mig. Stäng in mig i en trelåda och jag gnager mig ut som en kanin. Ser man på, här kommer nästa man till rakning. Det blir en lång kväll för dig, hörru. Vad gör ni? Håller ni på att utnyttja den här stackars frisören i alla fall? Ja, men han är med på det, fråga honom själv. Kom, du måste härifrån, kom. Nej, vänta, han har ju inte trimmat mig i nacken. Släpp dig tillbaka, äckliga blodsugare. Men förlåt, Fredrik, men jag tänkte bara att jag skulle vara med och hålla koll på Jan-Olof så han inte gick över styr och tvingade frisören att göra något riktigt ofräscht, som ondulering eller något. Vi ska vara jäkligt glada att jag inte anmäler er två till frisörförbundet. Hej tjej, får man hänga lite mer? Akta för honom, han är gift. Gud, vilken slamstig. Hallå. Hej. Hörde att du var gift. Ha? Mm. Passa mig. Very, very good. Ska du följa med mig hem? Vänta, jag ska kolla. Okej. Hur länge har du varit gift då? Tio år. Okej. Fan. Kom så. Ja. Du måste vara rädd om dig själv. Du är ju mer än bara en frisör. Du ska inte vara med folk som bara ser dig som en stor sax. Du är ju värd något mer. Det är det. Det känns inte så. Du är ju jättefin. Du behöver inte hålla på och klippa folk för att få närhet. Vad snäll du är. Det är aldrig någon som har sagt så här förut till mig. Om du vill så kan du följa mig upp så kan jag klippa dig. Ja, men nu börjar du så där igen. Lägg av på en gång. Förlåt. Men jag menar, jag vill jättegärna klippa dig för att... Du har jättefint hår. Ja, jag tänkte gå och knyta mig då. Ja. God natt då. God natt. Nej du, jag vill inte. Jag går inte med på det här. Jag vill ha tillbaka mitt rum. Jag tänker på allt du har kvar istället. Din nya tand och din handdator och din gamla muggiga soffgrupp. Silla, kan inte du ligga här ute hos mig i alla fall? Ska du ligga där inne hos honom? Ja, Jan-Olof är vänlig nog och låter mig sova kvar här i min del av sängen fast du har bytt bort vårt rum. Jag tänker inte sova i något genomgångsrum bara för att du måste ha en sån här palmpilot. Å andra sidan, om du ger mig den där lilla handdatorn så kan du få ligga här inne emellan oss. Ja, aldrig livet. Okej då. Sov gott, jag stänger till lite här.
kan bli lite springigt här ute när Anton vaknar. Glöm inte bort att du skyllde honom 4 000. Godnatt då, min lilla Paul Pilot. Vi ses imorgon bitti när du väcker mig. Vem vet, vi kanske ses någon gång ute i vimlet. Om inte jag ser dig först, förstås. Du, får jag träffa dig igen? Igen? Ja, men nu får du ta och lugna ner lite. Du är gift. Alltså, jag har ju en sak att bekänna. Jag är inte gift, jag har ingen annan alls. Vadå? Har du ingen annan? Är det bara jag? Mm. Men ringen då? Nej, det var ju bara en bluff. Alltså, jag vill bara få ringa dig. Försvinn! Stick och brinna! Det är raskelsam! Kommer ni ihåg den där frisören som ni höll på med ett tag? Jag tänker på honom ibland. Var blev det av honom? Vadå för frisör? Nu blandar du ihop mig med någon. Jag minns ingen särskild frisör. Jo, men jag minns honom. Jag har haft många frisörer, men ingen som han. Han kunde föna en golfboll genom en trädgårdsslang. Jag tycker ni har en väldigt tråkig frisörsyn. Det blev ju lite tragiskt med just honom. Det sista jag hörde var att han satt i en källarlokal på Runebergsgatan och klippte hundar. Skadda!